Här kommer en liten hälsning ifrån Marke och Rufino. Vi har röd zon just nu och vi kan inte åka ut, vi kan inte åka till bergen, vi kan inte åka till Rom, vi kan inte åka till Florens. Vi kan inte ta vår bil och åka ner några timmar till Amalfi kusten och njuta deras gastronomi och sitta nere i Positano på stranden och äta pinfärska skaldjur. Vad gör man? Jo, då tar vi och ser på Stanley Tucci's programserie Searching for Italy. En underbar serie där han gör nedslag i de mest underbara, ikoniska restaurangerna i många av Italiens regioner. Idag ska jag laga en rätt ifrån ett av programmen och det är från Amalfi kusten. Lite roligt för där har jag och Carina varit. Marina del Cantone, där finns det en liten restaurang som heter Lo Scoglio. Och de är världsberömda för spaghetti med zucchini. Och det som det är mycket i det italienska köket, det är så superenkelt. Och varje gång man äter det så förstår man egentligen inte vad hemligheten är förrän man lagar det, att det bara är fåtal ingredienser, högsta kvalitet och mycket kärlek. Nu återkommer jag. Nu är vi tillbaka. Nu har jag gjort zucchinin och det är lite som receptet säger. Eller när man ser på filmen i Stanley Tucci att zucchinin ska friteras i majsolja utan salt, ingenting, till den är lite rostad och fått yta. Sen ska den faktiskt ligga i kylen över natten och mogna och liksom lägga till sig. Och det var ett trick som jag aldrig gjort tidigare. Sen är det egentligen bara pecorino, parmesan och lite olivolja och en liten klick smör. Sen såklart som alltid när man lagar mat i Italien, det är pastavatten. Du ska nu bygga upp det kända mantecatura. Och nu har vi lagt ner här pastan. Och det är lite roligt. Vi är beskälade med Mancinis handgjorda torkade pasta. Bara några minuter för Rufino. Anses idag som en av världens bästa torkade pasta. Så det är självklart vi använder vår grannes pasta. Som också är en underbar och trevlig person. Ja, nu tar vi lite pastavatten. Det här är grunden i det italienska pastahantverket. Det har vi lärt oss, jag och Carina, på de små trattorierna på landsbygden av gamla damer och gummor som är fått detta i arv, kan man säga, att laga pasta. Och egentligen är det inte svårare än så här. Här har vi nu grunden. Det är alltså pastavatten som har vi sälta. Men du kommer behöva tillsätta lite sälta på sidan. Och nu är pastan lite för al dente. Men du avslutar kokprocessen i den här pannan nu med pastavatten och det zucchini som nu ska koka ihop och du ska få en krämighet. På slutet tillsätter vi lite smör och vi tillsätter parmesan och pecorino som jag har blandat här ungefär 50-50. Och mitt lilla tips är att riva den fint och sikta den så att du får som en nästan som ett pulver. Och på så sätt så kan du sprida osten i pastan på ett mycket bättre sätt. Och här gäller det nu att de sista minuterna av koktiden i pastan ska då ske i den här pannan. Och då har man lite av pastavattnet. Den har vi ätit en gång. Det är en ikonisk pastarätt. Människor kommer faktiskt från hela jorden för att äta den här pastan. Och det kan man tycka, det ser så simpelt och enkelt ut. Men jag säger som Stanley Tucci. Believe me, this is amazing. And you don't have to believe me, you have to do it and try it yourself. Och vi rekommenderar den här serien, Stanley Tucci, Searching for Italy. Det är en underbar serie. Vi tittar alltid på den i vår frukost.
och njuter. Nu när vi inte kan resa så reser vi via Stanley Tuccis utflykter i Italiens regioner. Det är underbart. Sen har vi svartpeppar. Den går i ungefär nu. Där det är ungefär 1,5 minut kvar på pastan. Så att den hinner mogna. Man kan inte koka den för mycket svartpeppar. Och så tar vi lite till. Nu kan man titta här att vi har fått en mantikatura på väg. Det är egentligen stärkelsen från pastan, pastavattnet. Det är lite olivolja, det är zucchini som har avgett sig sina smaker och lite av sin vätska, sina juicer. Och nu kan man känna lite grann så där att pastan får inte vara... Absolut ska det vara al dente, men den ska inte ha den här extremt råa känslan som vissa gillar. Den ska vara fast och ha en al dente känsla. Underbar redan, och jag är inte klar. Har du lite pasta vatten till? Sänk i värmen. Nu börjar det brännas. Alltså inte kastrullen. Att det blir klart. Nu tar vi lite smör i skönheten. Basa. Ja, den lilla sältan jag hade i. Det räcker. Sen tar vi i så att man får färgen. Man associerar med zucchini. Och tänk på att den här zucchinen friterades igår och helt enligt recept från Lo Scoglio di Tomaso, som den egentligen heter. Den rekommenderar jag. Så fort vi är en vit sol så att vi kan åka runt och njuta av Italien. Nu stänger jag av värmen och ska tillsätta lite ost. Och som alltid med osten, den ska då inte koka för hårt, för då drar den ihop sig. Här har man lite ost i, sen kommer vi ha lite ost uppe på. Nu hade jag dragit om värmen, nu ska den bara mjukt smälta i. Och nu ser vi den här mantikaturan, det vill säga pastavattnet, olivolja, lite kryddsmör och osten. Har bildat en krämighet. Det finns ingen grädde i eller något sånt, utan här har vi det här klart. Nu ska vi lägga upp den här. Och då har vi en liten tallrik här, tänkte jag. Det kan man göra på många sätt så här, men ett sätt är liksom att skruva upp den lite grann så där, om man vill stila till det. Som gör att man inte kan vara som man vill. Sen är vi befälade med Mancinis pasta. Då måste man fånga upp den här ljudliga zucchinin. Och den här med att den har friterats ger en oerhört underbar rostad arom till den här zucchinipastan. Och det här är enkelt. Det är vegetariskt. Så. Kan man ju liksom dra ut den här lite. Och det är det här. Det är så enkelt att lägga till massa grejer. Hade det varit säsong nu så enligt konstens alla regler så skulle man ha några basilikablad på. Nu är det inte säsong så att det har inte vi, utan det får klara sig ändå. Däremot så är zucchinin ifrån Amalfi köpt på lilla grönsakshandlare. Det gör de absolut inte i Italien.
så här effektsökeri, men det kan ju vara trevligt. Här har vi den berömda, världsberömda spaghetti med zucchini som har friterats och legat i kylen över natten. Enkelt, men folk kommer från hela världen. Och if you don't believe me, look at Stanley Tucci's Searching for Italy. He is amazed. Och han flög faktiskt in sin fru ifrån New York för att vara med när de lagade upp den för tv-teamet på CNN, så att hon skulle lära sig den här. Det här var en av deras största gastronomiska ögonblick. Och kanske även. Tack för mig. Detta kommer lägga ut det på YouTube så småningom.